Hans. Mycket att tänka på nu inför påsken. Israelsson från Almunge. God morgon. Välkommen. Almunge. Tjena. Läget? Ja, vad skönt att höra. Ja. Du är här för att skapa triss. Ja. Vi tänkte släppa fram dig med en gång. Varsågod, Hans. Greppa en lott. Almunge här i Uppland? Ja. Ja, just det. Mm. Det är bara att slänga fram den. Och köra. Varsågod. Ja, då gör vi det. Det är du som skapar, men du har familjen med dig. Jajamän. Vad hoppas ni på? Ja, det är den högsta risken. 5 miljoner. Ja, och vad händer då? Ja, det har vi inte riktigt bestämt. Nej, men fortsätt skapa så får vi se om vi behöver tänka kring den frågeställningen. 2 på 100, det var det första som det blev fler av. Och 2 på 1 miljonen. Mm. Mm. Jag håller tummarna för dig nu. Byta bil, byta vattenpump, bygga verandatak och garage, vet jag. 2 på 2,5 miljoner och 2 på 50 000 också. 100 000! Mm, det blev dubbelt upp i alla fall. Ja, det var ju bra. Ja, nu, kan du, nu vet du hur mycket du har att drömma runt. Ja. Eller hur? Ja. Kändes det här då? Oh, det är bra, verkar som vattenpumpen till huset i alla fall. Ja, bra. Grattis, Hans. Ja, tack, tack. Vattenpumpen. Grattis. Kanske lite extra nyttigt påskgodis också i äggen i år. Skönt att höra. Från Hans till och med till Anna.